Tjena allihopa, välkomna tillbaka till Days Gone och förra avsnittet. Kaos, det var helt sjukt, det var sinnessjukt. Och vi blev befriade utav Kapten Curry, mannen. Kapten Curry, mannen, räddade oss. Han tyckte att översten var galen helt enkelt. Han håller med oss och vi blev lämnade här. Så nu ska vi åka till Lost Lake igen, är tanken. Vi kan inte uppgradera någon färdighetspoäng eller någonting. Vi har fått en hel del goa vapen här. Som är bättre än de vi har redan. Tror jag. Jag är inte säker. Alltså grejen är, just nu har vi ganska nice zombievapen. Så frågan är om jag vill byta ut. För sig, eftersom vi redan har köpt det vapnet vi har nu. Om vi ska möta en hård kan jag bara byta. Så vi kanske ska ta och plocka upp den här ändå. Den har bättre precision. Lite sämre eldhastighet. Annars är de ganska lika. Så egentligen behöver jag den typ inte kanske. Jag kan plocka upp baseballträt. Då kan vi göra en baseballträyxa. Vi kör på det. Det låter väl trevligt. Kan vi göra något mer här? Tack så mycket för supporten. En sniper. Den är jag lite sugen på att ha. Jag är lite sugen på en sniper igen. Den kan komma till nytta känns det som. Jag vill även ha shotgunen. Och sen ska vi se, den är nog... För man kan inte ha båda, eller? Nej, man kan bara ha en specialare. Så, Chicago Chopper. Den där kändes inte bra. Den har ingen bra... Vänta, den har ingen precision. Vad är det här för någonting? Vad är det här för vapen? Den har jättelåg eldhastighet, jättelåg precision. Så det är kanske någon granatkastare eller någonting. Vi tar den här. Vi köper den här, det blir jättebra. Det blir jättebra. Vi kan ta och heala lite. Vi kan ta och lika gärna använda ett första hjälpen-kit. För vi kan plocka upp det. Nej. Nu kaosar vi här. Jag vill inte ha det här vapnet. Nej. Och frågan är om jag vill ha... Vill jag ha shotgunen? Eller vill jag ha... Den här tar jag nog heller. Den här kör vi på. Nu har vi en hel del spray. Finns det någon ammo någonstans? För vi hade inte så mycket ammo till den här. I så fall kanske det inte är värt det. Om vi inte... Vi har bara 50 skott. Ah, ja. Jag antar att vi får mer. Vidare. Droppa en like för mer Days Gone. Vi närmar oss slutet nu känns det som. Droppa en like och prenumerera för att inte missa någonting framöver. Det är nu allt avgör. Okej, vi kan inte rädda Sarah längre, säger jag. Vi kan inte rädda Sarah längre. Sorry. I am not giving up. I'm gonna find a way. I'm gonna come back for you. I swear to God. I'm coming back for you. Take the Sandium Highway. It's clear now. Yeah, that's fastest way. Okay, so... Vänta, det där var en Reacher, eller? Det där var en sån där snabb som vi dödade i förra videon. Okej, okay, så de finns lite överallt nu tydligen. Head north. Okej, så vi åker igenom här. Jajamän, en ny väg. Som tydligen ska vara okej nu. För översen de har väl åkt här. Nej, vänta, va? Aj. Jag skulle inte byta till det här vapnet. Vi har inte mycket skott. Som tur är har jag den här. Okej, varför kan jag inte hoppa över här? Bullshit. What? Dö, please! Jag vet inte, alltså jag tyckte typ det förra vapnet var bättre nästan. Varför kan jag inte... Alltså varför kan jag inte söka igenom hans kropp? Varför kan jag inte... Okej. Okay. Jag vet inte vad som hänt här nu, men vi kan tydligen inte söka igenom... ...kroppen. Bob, you said.
finally. Jag har blivit lite av en kändis här. Så har de hjälmar. De har massa armor också, de är svåra att döda. Kom igen då, peek igen. Peek igen! I dare you! Så går det om du pikar. Så går det om du pikar. Jag har inte mycket skott kvar i den här. Jag skulle typ behållit det jag hade innan. Fast jag hade kanske inte mycket ammo där heller. Jag har inte koll. Men jag tror jag hade mer av den. Ja, jag har två skott till. Ta bort den här. Hinner vi det? Ja. Skjuter de ifrån? Där var han. En dubbel! Nej, jag fick honom inte. Hur många är de? Okej. Död. Det är någon mer till höger, tror jag. Nej, kanske inte var. Yeah, scrap. För musiken typ slutar nu, så jag antar att vi har dödat allihopa då. Det är bästa sättet att veta. Nu fick vi lite mer ammo till den, men det är fortfarande inte supermycket. När musiken slutar, då vet man att... Då vet man att man har dödat allihopa. När älgen är blå är ölen kall. När musiken är tyst är fienden på fall. Nej, okej, det var mer folk. Ser jag dem inte riktigt. Jo, där. Jag ser hans rumpa. I see your butt, man. What? What? Vi har massa loot här och sånt. Det är nice. Så är jag. Nu har vi lite mer ammo. Kan han skjuta igenom där? Jag vet inte. Dumt att riskera det. Vem är bäst på quickscopa? Oh, okej. Okay. Inte jag tydligen. Åh, vänta. Kolla här. Kolla här. The perfect line of sight. Nästan. Oh, han var snabbare! Synd bara att jag kan pricka huvudet. Oh. Han blev smattrad. Nej! Ska jag öppna dörren? Det bryr jag mig inte om. Det finns väldigt mycket loot här. Kan vi uppgradera den här på något sätt? Nej, det kan vi inte. Oh, mycket ammo. Mi gusta, mi likey, mi likey. En till napalm molotov. Jag vill bara typ hitta all loot, för vi kommer behöva all loot verkligen, tror jag. För det kommer säkert bli så här stor fight framöver, så behöver all loot vi kan få. Sen är det självklart att jag kommer säkert missa någonting. Eller missa lite, för jag orkar kanske inte kolla igenom allting. Vi vill ju framåt också. Oh. De dör åt zombies. Man hade kunnat springa in här och gömma sig. Varför man nu skulle börja gömma sig som en liten mes, det vet jag inte. Vi drar vidare. Jag tror vi har allting nu. Vad är det för vapen de har? Ja, bara level 3. Det är några kvar, kommer på. Där borta va. Ja. Nå
inte härifrån. Is that all of them, huh? Okay, bra. Where'd you all go? Yeah, that's what I thought. Det är så man vet att man har dödat allihopa. När Deacon börjar ropa, då vet man att alla är döda. Vi ska hitta dem. Jaha. Jag hade behövt lite mer sniper-ammo. Ja, men skojar du med? Vadå hindrad av motorcykeln? Som om man inte kan flytta på bilen ändå. Så, är du nöjd? Finns det någon mer ammo här kanske? Kan jag klättra upp här? Nej. Vi måste skydda oss. Är det någon förbandslåda? Kan jag ta upp den nu? Jag vill bara kolla om det finns ammo här uppe snabbt, för vi kan behöva ett snipern. Nada. Ja, nu ska vi, ja, förhoppningsvis är det inte några mer. Oh, det kan, det fanns en övervåning på huset tror jag. Och det finns kanske hus där. Ah, strunt samma, jag orkar inte med det. Vi har fått tillräckligt mycket. Vad är det här? Jag vet inte vad det är, men vi tar det. En taggig manzanita. En taggig mamacita nästan. Vi drar vidare nu. Nu är det bara... Nu hoppas jag det bara är en rak väg till Lost Lake-läget. Inga mer sådana här fiende... Eller inga mer sådana här bakgrunden. Här... Oh, där i brukar det finnas ammo. Sorry! Jag vet, jag sa att vi skulle åka, men vi kollar bara här om det finns ammo. Jajamän, snälla, till snipern. Animation till prickskytte, yes. Så vi fick 6 till där och vi fick även lite till det här vapnet. Så det var värt det. Det var totally worth it. Hang on, Boozer. I'm coming. Skoja med mig, eller? Shit. Ah, yeah! Missa. Där. Jag sa såhär, hoppas inte jag har några mer direkt bara. Oh, nej, nej. Nice. Ni kan inte stoppa mig. Oh. Jag har gått fullt psycho-mode! Nästan. Tills jag dör nu. Min kompis tar er allihopa! Vart är nästa? Jag tror han är här uppe. Aj! Vart är han? Vart är den som har shotgunen? Är jag seriöst blind? Alltså, jag är nog blind. Jag ser den där borta, men det kan ju inte vara den, eller? Det måste vara någon mer. Jag skulle uppgradera det där så man kunde se fienderna när man gjorde sin överlevnadsgrej. Nu är det ju tyst, så antingen har fienderna tappat bort oss eller så är det slut. Men då borde han säga någonting. Vi gör så här. Kastar en sten någonstans. Där. Vi kastar en attraktor. De är egentligen till för zombies. Men jag tänker någon kanske faller för det. Nej. Ja, whatever.
Jag vet inte vart det är mer folk då. Vart finns det mer grejer? Jaha, det finns massa grejer i de här bilarna. Ah, ja. Det finns väldigt mycket loot alltså. Är det en machete? Vi har redan bättre. Jag hade förväntat mig att det skulle vara raka spåret till... till Lost Lake bara. Nu hoppas jag att det inte är någonting mer. Vi är väl färdiga här nu då? Snyggt. Okej. Okay. Ingen mer, eller? Så vi ska spränga oss in här. Men som den lootern jag är, som den gamern jag är, så vill jag ta och loota lite till. Det finns massa bomber där, fjärrbomber. Kan jag hoppa in där? Nej. Ja, det är inga mer fiender i alla fall. Ska bara kolla så det inte ligger något här inne. Yes! Ah, okej, det var bara ammo. Jag trodde det skulle vara någon sån här uppgraderingsgrej. Vi fick lite mer ammo till vår sniper. Så vi kan quickscopa mer noobs. Det gillar vi. Ingenting där. Vi kan sätta de här bomberna här. All right, fine. Gotta blow my way in. Blapp! Och blapp. Är det efter? Okej, det går inte att komma in där. Jag vill bara kolla den här dörren också. Aha. What? What? What have you done? All right, fine. Gotta blow my way in. Hur långt bak måste vi stå? Okay. Det var inte så långt. Det var en handgranat också. Here we go again. Oj, alla träplankor bara försvann. Men... tunnel's clear. Most you cleared it. Thank you, Schizo. Kan de komma igenom? Hur många är det mer? Ah, jag missade. Vi gör en sån här. Jag vet inte, den här är väl typ till för zombies egentligen. Nej, nej, den kommer inte fram. Vi kastar lite nades. Vart landar den? Den landar bra. Ingen kastar den till. Där borta. Det här blir mer bara sniper mission. Jag är glad att jag tog snipern i alla fall. Att det här är zombies här också. Det är ett näste här. Hur har de tid för det? Det hade jag kanske kunnat använda mig av. Hej. Kan de klättra över? Nej, jag tror inte det. LOL, ni kan inte ta mig! Till och med nu har jag tid för att döda er. Genom rutan. Oh, trickshot, trickshot. Trickshot. Nej, va? Det går inte. Det går inte. Det är omöjligt. It's impossible. Tryck jag tar det. Got you. Här var någonting. It's a secret. En nedosäkring. Aha, vi kommer behöva en till någonting.
fullt har vi fullt mamma seriöst? Verkar så. Det är någon mer fiende där. Men jag vet inte vart. Så vi får jobba på det här så länge. Det vi håller på, det känns som vi håller på ett jättelänge med bara det här. Vi kommer ingenstans. Vart är motorcykeln? Ja, den bara rullar bakåt bilen, okej. Okay. Jag vet att det var någon kvar här. Där. Wow. Bra jobbat. Bra koll på vart jag är. Jag vill dock kollat allting här redan. Jag tror inte det är någon mer loot här. Power's off, figures. Jo, okej. Okay. Vi kan fixa det. Jag tror vi kan fixa strömmen. Vi har ju säkringen, så vi kan ju typ lika gärna göra det. När vi ändå är här. Kanske? Eller kommer det bara locka in massa mer zombies? Okej, jag vet inte. Vi skiter i den nu. Det hade Deacon aldrig gjort i verkliga livet. Eller om det han hade aldrig gjort det annars. Så vidare. Vi får komma tillbaka en annan gång. Nu hoppas jag det inte är några mer. Come back. Boozman, come back. Deacon, is that you? Got movement here, goddammit. Addy, get wounded inside. Boozer! Deacon, glad to hear you, brother. We sure could use you about now. Let him inside. Move, dammit, move! Shit, look out! Oh, I'm coming, Boozer, I'm almost there. Schizo, he's there, Boozer, he's coming for you. They're coming in through the gate. Go! Let him come, Deke. Let him come. Bara inte Boozer dör. Bara inte något ännu med Boozer. Jag vill inte det. Damn it. Han har sin hundval. Åh, vänta, det är Lost Lake här. Det är Lost Lake här. Ricky, okej, kom igen då. Kom igen, please. Iron Mike, svara. Deke. Ricky. Nej, oh! Schizo said you were dead. Schizo. Ricky, talk to me. What's going on? Hey, folks, can we walk in now? Okay, bro. Man vet aldrig om man kan åka in eller om man blir skjuten. Det är som så. Hey. Om man måste stanna tidigare. They're on the run. We got it. What? Where's Schizo? Has anyone seen Schizo? Klarar de sig? Right on, dude. What? Go let him get away. Klarar sig Lost Lake? Get kungar. Bunch of us have been looking for him. No one's seen him. Hey, come on. We gotta go. Hey, don't worry. We're gonna find that asshole. Deke, thank God. Come on. Ricky, what's going on? It's Iron Mike. He got shot. Nee, Papa Mike. Papa Mike. No. Papa Mike was so much better than översten. Hey, you lazy son of a bitch. I wanted to see if you wanted to go fishing. We got a camp to feed. Ja. Det gjorde jag, Mike. Yeah, Mike, she's right outside. She's here. Yeah. Yeah, look, I couldn't have done this without your help. That's good. That's good. Mike. I want to meet her. Half a gal to go through all that trouble. God, no, like my little best. Okay. Here, Mike. Here. Mike, I want you to take this. I don't want it. I can't. There, Mike. Be careful. I was wrong, Deke. No, we can't.
keep this together, Mike. We just, you get back on your feet, you'll start. I was wrong. I'll take care of Mike. Rookie. Yeah, I'm here, Mike. I'm here. Mike? He did. Mike? Mike är död. Oh. Det var länge sedan vi träffade honom nu, men det är ändå så här. Ändå tråkigt, självklart. Hur klarar de attacken? De klarar attacken alltså. För sig, de har ett ganska bra läge så här typ i mitten av sjön. Enkelt att försvara. Eller there's no easy way to say this. Our Mike's dead. We tried to stop Schizo when the militia were pulling out. Iron Mike being Iron Mike. Tried to reason with him, and... Okay. Yeah, shut up! Shut up! This ain't no eulogy. Iron Mike wouldn't want that. We don't have time for this because the men that we killed today... Well, there's more where that came from. A lot more. I've been to their camp. I've seen their army. Kan de vara tysta bara? And when they come back here, they're gonna slaughter each and every one of them. Who's they gonna try? Unless we hit them first. Hey! Hey, shut up! Shut up! Listen to him. Iron Mike trusted him. So you have to trust him! No, I'm sorry. You know what? I can't do this. I'm not Iron Mike. I'm a goddamn drift. You're right. There's a road. No, I'm not fucking leaving. Look at me. Listen. All right. Jag stör mig på den här publiken. Bara prata hela tiden. Brandbilar kan innehålla medicin. Finns det brandbilar? Jag har säkert sett på dem, bara att jag inte tänkt på det. Brandbilar kan innehålla medicin. Okej. Okay. Mike är borta. Antar att typ Ricky kommer bli ledare här nu. Om inte vi blir det först. Okay, so I found nej, this valpen är där! Hundvalpen var där. Wait, this is... Yeah, we're gonna need a truck. Something big, something like a dump truck. And we're gonna fill it full of fertilizer. Nitrate? Yep. We're gonna mix it with 100 gallons of creosote. A fertilizer truck bomb. That's your plan. Äntligen träffar vi Boozer igen. I went into a fortress and I got civilians in the caves. You got the labor force and those considered unfit to serve in the survivor camp. And you got the armory and the garrison right by the main gate. We hit that. We tear out. Det är ganska dålig placering utav dem att lägga alla vapen som in the caves. It's what gaten, the ark. How do you know that they're not just gonna kill everybody, Sarah and everyone else? I don't, but I figure that the explosion will cause so much confusion and chaos that they're... I can go in, I can find her, I can get her out before they know what hit her. Look, this isn't about just Sarah anymore. The Colonel has declared war on all of us, and he's got an army to back him up. Iron Mike and the rest of them, they're just the first casualties in that war. It's gonna be a short one unless we hit them first. I didn't say it was a good plan. No, it's a really shitty one. You Nick. With me, brother? Brother? Hey! Boozer, my man. Alltså, tänk ett drömläger med okay. Boozer, Curry, Mike, well, we're not gonna be able to do it alone. Sarah. Det finns mer för roliga. Det finns inga mer roliga. Copeland! You hit him at the south gate.
Because when the explosion happens, O'Brien, the militia, they're gonna rush up toward the main gate. All right, we're gonna need some supplies. Ska vi ut på supplies runs igen, alltså. Okej, bra. Så vi förbereder vår plan. Militiasoldater eller militiasoldater taktiskt bla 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 bla. Armax läge förtroende gick upp. Jag måste stoppa militian och få bort kärra från den ön. Vi klarar av den där. Vi klarar av den där. Vi klarar av den där. Den där. Klarar av mycket grejer. Prata med Ricky. Vad är det där? En hård. Åh, vänta, är det hård? Det här tycker jag inte om. Det här vet jag inte vad jag tycker om. Det är massa horder utmärkta på kartan nu. Oh, damn. Det är ju jättemånga. Så här många har inte varit innan. Åh, herregud. Okej, då har man något att göra sen, antar jag. Jokidoki. Vi... Ska vi ta och ändra våra vapen, eller? Jag funderar på att ändra tillbaka till den här Chicago Shoppern. Jag tyckte den var typ bättre än det vapnet vi hade nu. Plus att det är större magasin i den. Så vi kan så här skjuta mer skott. Jag vet inte, jag byter till den. Sidovapnen kan jag inte... Ja, just det, för sig, det var lite dumt, för jag kan inte byta tillbaka till den andra. Eller jo, om den kommer ligga kvar där för evigt så kan vi göra det, men... Hej, hunden! Jack heter den, va? Hej, Jack! Ja, vi gav den ett ben. Söt. Vart är Rikki-tikki? Rikki-tikki, det har jag sagt om. Rikki-tikki. Rikki-rikki. Ricky Bricky. Det här läget. Jag har saknat det. Wizard Island, den ön. Alltså, det var alldeles för stort. Och för mycket kaos. Den här ön är mycket bättre. Wow, gått snabbt att sätta ihop den där. Hey, Dick. Hey. What's this? Oh, ask him. Well. Truck's as big as a tank, right? Uh-huh. I figured. Might as well turn her into one. Holy shit. Is this ready? Well, let's see, Deke. Ska vi testa den? Okay. Vilken monster-truck. Oh, yeah. She's ready. Time to fill her up. I know where to find some fertilizer. I'll radio when I'm ready. Okay. Gödsel, vi ska åka hitta gödsel, det kommer lukta illa. Vi har alltså byggt en maskin, en monstervapen här nu. Iron Butt Ranch, vart var det ligger? Vart tusan är det vid... Är det borta vid Rippers? Ja, okej, vi ska bort till Rippers helt plötsligt. Kan vi kan inte snabbåka någonstans, eller? Tror inte vi kan göra det. Så vi får ta oss dit för hand, tänkte jag säga. Jag taught English, Shamal Community College, to a bunch of stay-at-home moms. Jag ska kolla, jag kommer inte ihåg om jag har lagt in mina byten från... Jo, det har jag. Hey, Joe. Tänkte jag, mina byten från när vi tog ut hården förra gången. Vart är min motorcykel? Vi drar direkt på. Jag har till och med bensin. Det här blir bra. Det här blir kul. Jag ska bara... Och inte stöta på den hården då. Vad är det här? Ah, det är någon cave. Lava cave. Det är ju jättemånga hordes. Hitta hården. Aha, den kan finnas där någonstans. Ah, det här är... Nej, vänta. Vi åker fel om. We're going the wrong way, fellas. No idea how I'm going. Heat's gone. Damn. Shit.
Känns skönt att åka här igen. Det är som att vara hemma. Det är som att vara hemma igen. De här gamla snirkliga, krokiga vägarna. Jag hittar det här. Här hör jag hemma. Det här vi alltid bör vara. Så här är jag. Kan du kan slänga dig i vattnet? Nej. Det hade varit kul om de hade hoppat i vattnet. Okej, så 1,8 kilometer. Det är en bit. Men vi får se. Think if we can find all the fertilizer we need over at the Iron Butte Ranch. Iron Butte Ranch? Yeah, I mean, it's not like Jesse and his rippers are gonna need it anymore. I mean, this place used to be a golf resort, yeah? They've gotta have maintenance area, you know, lawnmowers. Goddamn right. Yeah, I'm gonna head over there right now. When it's clear, I'm gonna radio you and Ricky to bring the truck in. You got it, brother. All right, moose her out. Murderers and thieves, the lot of you. How many people you killed today, huh? What? Jag tror han sa det till dem som vi åkte förbi. DQ there? Yeah, Ricky, I'm here. I just wanted to say thank you for coming back to help us. Vi hjälpte ju inte så mycket där, men... Sorry, I was too late. Ja, exakt. You weren't. We'll stop him. Schizo, we're gonna stop him, right? Yeah, we're gonna stop him. Oh, det laggar. Nej, det får inte lagga här. Det är massa zombies här. Det är massa zombies här och den här tunneln är skitjobbig att åka igenom. I haven't lost her yet. We're building a really big bomb, remember? Well, we're glad to have you back. Lost Lake needs you. Hey, Ricky. Och jag behöver Lost Lake. It wasn't his fault. You know, Iron Mike, I mean, he was only trying to... What? Do the right thing. Vad fan är rippers här? Varför finns ni längre? Du skojar med mig. Vad händer? Varför finns ni fortfarande? Seriöst? Ah, jag är så död. Varför måste jag ladda om hela tiden? Det är som bullshit. Vad händer? Varför finns det rippers fortfarande? Och så krockar vi och så trodde jag att jag hade laddat om. Jag måste se ut som en riktig dumbom där, men säg inte att vi måste börja om i Lost Lake. Så får jag börja typ gråta. Men jag tror att vi måste göra det. Det är som bullshit att... Jag måste make it safer to ride. Vart är vi? Nej, okej, vi behöver inte börja om i Lost Lake, men... Kan vi inte ta en annan väg? Måste man åka igenom den här tunneln? Det finns en väg där uppe. Men det kommer säkert vara samma där. Vi testar det. Vi testar en liten special road. Schizo! Schizo. Oh, you got some nerve calling me. Bro, there you are. You gotta listen. Look, I tried to stop you. I did. I'm shooting Iron Mike. I did not want it to go down like that, bro. Captain, the Colonel wants to see you right away. Yeah, look, I'll tell him I'll be right there. Captain, didn't take you long to lie your way to a promotion. This army crap is all bullshit, you know it. But bro, you gotta listen to me. I'm not your bro, Schizo. Bro? Fair enough. I'm not your bro, bro. Look, when Corey busted you out, the Colonel, you went crazy. Thought she was in on it. He lost his goddamn mind. He went after Lieutenant Whitaker. He was gonna kill her, Deke. Deke! Yeah, I'm listening. Och du räddade... But I stopped him, Deke. Ja, säkert. I did. I told him that all that poison shit she's cooking up, maybe we use it to kill the freaks, but maybe we don't. Maybe there's an enemy camp. Maybe they got one water supply. Maybe dumping a gallon of hemlock into that. Maybe that solves a lot of problems. Anyway, the Colonel, he likes that idea. So he puts me in charge of the Ark. Wants me to keep it safe. She reports to me now, Dink. To me. What do you want, Schizo? Bro, I just wanted to warn you. They're coming. I can't stop them. They're coming, and this time the colonel's bringing the whole damn house.
inte vad det här. Är det en hård här också? Skojar man med. We're not going anywhere. And when he comes this time, we'll be ready for him. Hey, Deke. Captain, the colonel's waiting. I'll be there, goddammit. Now get out. Hey, Deke. Look, I gotta go. But I'll tell Lieutenant Whittaker that you send your best wishes. Captain okay, whatever. Sarkozy's signing off. Det är en dum hård här också. Shit. No, that's a horde. It's a horde. I'm gonna have to clear this before we can get in. She's gonna pull them all down on us. Ah, jag skulle tappa den andra vapen. Tell Ricky it's gonna be a while because there's a horde feeding ground right in our way. No, no, no. Before we learn the hard way, it's better to take them on alone. That way we don't. Okay. Besides, I mean, Ricky says the security now, right? So we're whoa! Det var ja, det var så bakom mig som jag inte såg. Finns det någonstans där jag kan springa? Det där var kanske inte det smartaste sättet att gå på den orden. Jag kan använda en uthållighetscocktail, jag kan göra den också. Vart kan jag springa då? Det måste finnas någonstans där jag kan locka dem. Jag har inga mer bomber. Jag kan ju till rörbomb. Jag kan inte göra någon molotov. Jo, jag kan göra en napalm molotov. Nice. Skojar man. Vänta, vänta, va? Är det vatten här? Ah, jag är död! Hejdå! Det var kul att lära känna igen. Deacon kan inte simma tydligen. Zombies kan inte heller. Så det där var alltså bara en återvändsgränd. Så helt plötsligt ska vi möta massa hordes från ingenstans. Det var synd att jag hade snipern fortfarande. Jag skulle bytt till... Men jag kan inte ändra det, va? Jag vill ha tag i mitt andra vapen. Men det finns inget sätt jag kan... fixa det. Det synd. DQ there? Yeah, Ricky, I'm here. I just wanted to say thank you for coming back to help us. Vi har redan haft den här konversationen. You weren't. We'll stop him. Schizo, we're gonna stop him, right? Yeah, we're gonna stop him. I wanted to say I'm sorry about your... about Sarah. I can't imagine what you must be going through losing someone twice like that. Hey, I haven't lost her yet. We're building a really big bomb, remember? Kan man gömma sig på något annat ställe, tänker jag. Så de typ inte ser den. Sen får vi springa lite mer här, tror jag. För här finns det lite mer. No, Iron Mike, I mean, he was only trying to do the right thing. I know. Ricky, help. Oh, shit. No, it's a horde. Okej, de såg mig. Bullshit. Tell Ricky it's a feeding ground. I call a bullshit on this one, chief. Jag hatar att springa bort från horder. Den här är flammable. Det gillar vi. Jag hatar trän. Ja. Alltså det här, jag... Ah!
hård inte igen. Det var den förra hården som satt jag så länge. Till slut hittade vi liksom ett bra sätt man kunde sitta i ett hus och bara campa ut den liksom. Men det kommer inte gå nu. Jag är så körd, det här kommer ta så lång tid. Vi syns väl när jag klarar det. Spring dikan. Okej, det är inte mycket kvar nu. Det är inte många kvar nu. Smattrar de bara. Det är inte många kvar. Vi kommer klara det här. Yes. Yes, det är bara en kvar. Sug på den här. Bam. And that, my friend. Det tog faktiskt inte så lång tid som jag trodde. Jesus. Oh my god. Jag vet inte hur mycket jag visat, men jag försökte locka dem till lastbilarna som hade som kunde sprängas. Och så bara gjorde jag det så. Got a surprise for you, brother. What? Surprise? Great. That's great. Can't wait. Deacon. Kolla här, vi kan följa. Jag vill ju plocka upp alla de här öronen som vi dödade. Så vi ser de här lastbilarna. Fick jag en del sprängda. Sen fick jag en ganska bra start också. För jag typ kastade in någon attraktorbomb typ som sprängdes först i hålet de var i. Sen kastade jag napalm molotovs. Här var någon. Och lite sånt där. Så ja. Vi klarade av det. Tog inte allt för lång tid faktiskt. Vart dog de flesta andra? Inte där borta. Ja, strunt samma. Det är inte så nog om jag har... Just det, här uppe sprang jag. Men det blir jobbigt när uthålligheten tog slut. Det här var en till. Jag hade kunnat springa in där. Ja. Vi hämtar min motorcykel nu. Se om en del har dött här nere i hålet kanske. Några borde väl ha gjort det. Jag kastade ändå någon bomb här. Kanske inte fick så många ändå. Det var här i början typ vi fick en hel del. Den zombien ligger och chillar där. Strunt samma. Vi drar och... kan man göra något med de här? Nej.
Jaha, var de också eldgrejer? Jag trodde det var medkit typ. Alltså att man fick liv. Var ställer vi motorcykeln? Så det fanns faktiskt ganska många grejer man kunde spränga. Så den var inte allt för svår. Det var bara när man väl började tänka lite. Då var den lätt. När man så här, planerade lite grann och visste vad man skulle göra. Typ, vart man skulle springa. För när jag dog första gångerna där så visste jag inte vart jag skulle springa. Så då blev det bara kaos. Men nu ska vi se, vart är vi ska? Ja, vi ska vidare in dit. Till den. Vi kan inte avmarkera så. Nu ska jag bara försöka att inte dö av när jag kör motorcykel. Här är en massa öron som vi missar. Strunt samma, jag behöver inte dem. Eller? Nej, skit i det. Vi åker bara. Men jag vet inte varför vi ska hit riktigt. Och här borta, jag skulle sprungit höger så hade vi kanske klarat oss bättre. Vad är det här för något då? Är det här gödslet eller vad? Oh, vänta, någon hängde där. Någon hängde där. Det kanske bara var något gammalt som Reapers gjort. Det är ju Reapers, de kaosar så himla mycket. Vad är det som... För Boozer, de är väl inte här än? Varför ska vi åka hit? Jag vet inte. Okej, de kommer nu. Jag vill lära. Hey. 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 What the hell is that? We'll get from Ricky. What? Still can't ride a bike, but I can shift the hell out of these gears. Wow. So bad. Pull it over there. Okej. Han växlar med den. Mäktigt ändå. Det här var det sjukaste jag sett. Typ en glasskopa. That ought to be enough. All right, what's next? Luktar äckligt. Creosote, how ready are you when I'm ready? Okej, så nu ska vi äta creosote. 100 gallons of creosote. 400 liter. You don't wanna know. Vänta, okej, det finns ett sätt. There is a way. Hur ska vi få tag i det? Okej, 100% där. Iron Max läge går upp. Ny färdighetspoäng. Nice. Då kan vi ta och uppgradera den här. Gör att din överlevnadsinstinkt visar fiender. Den kan vara ganska nice faktiskt. Vad kan vi ta sen då? Adrenalinrus vid låg hälsa. Den är nice. Väskutrymme. Skrot blir dubbelt så effektiv när du reparerar motorcykeln. Okej, okay. Jag vet inte. Det är inte så jätte... Okej. Okay. Det finns några som är okej här. Vi uppgraderar de här. Får vi se vad vi gör. Till slut så kommer väl allting vara uppgraderat säkert. Men! Jag tror vi får ta och avsluta här. Jag vet inte vad vi ska göra näst. Vi ska leta efter kreosot, vad det nu än är. Och Deacon vet vart det är. Jag vet inte, det har inte kommit upp på kartan än. Så vi får helt enkelt ta och se det i nästa video. För ni får inte höra när Ricky pratar där. Tack så mycket för att ni kollade. Lämna like, prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi, som sagt, i nästa video. Ni är bäst.